Idag inleds stilla veckan på allvar. Det är inte ovanligt att vi firar passionsandakter i våra kyrkor, måndag, tisdag och onsdag. Idag är det blå måndag. Och blått är en färg som vi gärna smyckar våra kyrkor med. Maria, Jesu mor, bär ofta blått när hon är avbildad. Och för den som känner sig hemma med frälsarkransen, bönearmbandet med pärlor, så vet du att den pärla som är blå är bekymmerslöshetens pärla. Kanske är det för dig inte veckan eller tiden att känna bekymmerslöshet. Men det är en bön att be. Att tillåta sig att längta efter en tillvaro som inte är fylld av plikt och måsten. Vi ber. Gud välsigna mörkret så att det blir lysande. Ge dem trötta mod, de lidande hopp och de rädda tröst. Amen.